nummer 11 som blev turneringens bästa damspelare. Och där har vi mål! För Åkersson! Och det är det första som Solano släpper in i den här turneringen. Och det är passande att det kommer i finalen, så det blir lite spänning i den här matchen i alla fall. Så jävla lotto. Ja, då kommer vi på volley här och hamnar i damfinalen. Sommarmö SK mot Åkersson, IFK Åkersson. Och får se hur stor seger det blir här för Sommarmö. Jag tippar 3-0. De vann ju mot Åkersson i gruppspelet med 1-0 bara. Nu får vi alltså se vad som händer i den här matchen. Dana lägger upp långt. Nummer 11 som blev turneringens bästa damspelare. Och där har vi mål för Åkersson! Och det är det första som Solano släpper in i den här turneringen. Och det är passande att det kommer i finalen, så det blir lite spänning i den här matchen i alla fall. Mm. Oj. Skottet! Ja då! Il Canone! Carina Holmberg. 1-1. Me? Yeah, you! Ja. Vad i helvete! Snyggt! Ja då? Ja. Det här är vars supporterna är fördelade. Ja, stolpen tror jag där med sand. Och så täcks snut. Ja, där har vi 2-1. Erika Karlsson. Genombrott. Och det ser inte alls ut. Drömmen är inte riktigt över för Åkersson än. De kan nog göra ett mål till. Där klickar de skorna helt inkognito. Hoppsan. Och så smart. Och bombar in den! Gärna! Nummer 5 som efter en härligt lurig härligt inspel öppnar upp för kvittering faktiskt. Och som de utmanar sådana nå. Det är 2-2 i paus. Blickarna för deras nya förälskelse i IFK Åkersson. Nu ska andra halvlek börja. Jag kan gå med på att kanske till och med sträcka mig till 2-4, 3-4 till. Så någon år kanske. Åkersson fortsätter att överraska. Domarna fortsätter att dra ut på det hela. Det kan de vända faktiskt, och de brukar faktiskt inte tveka när de kan göra det. Mycket bra. Oj, ja. Det var för Åkersson. Nu leder de igen. Det är 3-2. Och publiken sitter bara och myser. Oj, det kom fallet. Skott över. Ja, där var det skillnad. Och så är det 3-3 tyvärr. Det blir lite fördaltigt i Åkersson försvaret. Hanna Marklund virvlar runt det. Nu är det mycket farligt. Alex får då inte träff på den riktigt. Men där kommer lite fel. Här kommer en särskilt rätt ändå. Hon läser det bra. Oj. Jaha. Oj då. Nej, det är väl inte möjligt. Oh.
Hon lyfter den högt och långt. Eva Nilsson är där. Spelar ut. Och räddar. Och så är det härlig utsträckning efter den bollen. Hanna Marklund kommer med ett oemotståndligt driv. Lägger den lite för långt. Frisberg för Åkersson. Bra. Och så försöker hon den där klacken igen. Turneringens lirare på de sidan. Åh nej. Och styrningen tar för. Ja. För en riktig hip check. 20 sekunder. Sista lyft av Dana. Klär av. Fälls själv. Bollen rinner alltså inte ut skottet och hon håller den. 7 sekunder, det måste bli straffar det här. Åkersson pressar så hon åter straffar och nu kan allt hända. Men nej, naturligtvis är det ju sådana som har fördelen jämnt jämnt. Snackar upp inför avgörandet. Det ska alltså avgöras. Framstiger för Sonono. Kanon Karina. Målvakten lär få det hett om öronen här. Karina Holmberg. Dina Andersson. Framkliver hon. Och skjuter igenom henne i princip. Hon var säker förra gången, Dana. Men nu är det final. Nu är det avgörandet som ska fram. Och hon sätter den också. Släntrade glatt iväg. Den stora darren uppenbarar sig här nu. Kliver fram. Och hon missar! Hon missar under sidan av klykan. Hon sparkar från en jätteknall för Åkersson. Och hon skjuter utanför. Erika Karlsson, hon sätter den argt, hårt och lågt, inte över knähöjd. Ja. Evelina Pettersson, the captain. Nu gäller det att inte bli knäsvag. Men det blir hon tyvärr och det blir Sonano som vinner matchen. Grattis Sonano, men tack Åkersson för att ni vågade, eller fick oss att våga tro på mirakel igen. Fantastisk insats i finalen och fram till dess. Men Sonano vinner turneringen i vanlig ordning. Och vi får se när nästa chans kommer att rucka den dynastin. Over and out tills vi kommer fram till prisutdelningen. För inte den sista och inte den första gången i ordningen. Cupmästare, Sonano Cupen 2009. Sonano Sportklubb! Priset presenteras av Rune Andersson och Thomas Lindgren. Det är tydligt större mödan förra året för att lyfta upp pokalen efter en riktigt rafflande final. Då tackar vi damerna för en fantastisk fin turnering. Hoppas vi ser att ni har en stor del. Bättre bild än så får vi tyvärr inte på motion picture i alla fall, men spare nothing.